Tjenare! Nu är vi i fjällen. Det blir ju inte riktigt alltid som man har tänkt sig. Ni trodde ju nu att ni skulle få se oss i Nikkaluokta och vi skulle gå till Kebnekaise. Tyvärr. Det har hänt lite grejer. Vi återkommer med det sen. Det är bara jag och Johan här. Vi är i Kläppen. Kläppens parkering, alltså inte Kläppen i Sälen, utan vi är i Ljungdalen. Vi ska gå en liten sväng här ner så, och sen så avslutar vi där uppe på Helax, tänkte vi. Låter detta spännande så? Häng med! Nyvallen där, ja. Postvallen. Det är dit vi inte ska, men vi ska åt det hållet. Det är inte torrt i alla fall. Nej, det är blött. Nej, vi badar längre upp. Ja, ingen bad. Där går stigen, full i vatten. Ja, det är mycket vatten. Undrar om det har regnat i fjällen i år. Jag har ju varit i Varberg och solat och haft det bra i ett par veckor. Jag har ju inte ens sett på nyheter, ingenting. Så att vi skulle gå här. Vi har en liten svartprickad led som knappt finns med på kartan, som vi har gått på förut. Men vi får nog lägga om våran rutt en liten smula här. Nu är vi Fjällhornet Resort här. De har till och med Postnord här. Det är STF. Så vi får gå lite grusvägen en liten bit upp. Så kommer vi in på stigen sen. Vid renslakteriet så går vi mot Ljungan. Ljungan heter det. Då ska vi se, alltså vi går rätt här nu. Ja, är det Ljungån tror jag den heter. Den skulle vi vada över längre upp där. Men vi väljer att ta på andra sidan. Här går det en grusväg som man kan följa istället. Så vi tar den. Känns lite säkrare. Det var rejäla vattenmängder. Det går inte så många. Fan, första gången jag såg en bäver. Ja, jag har aldrig sett det. Fan. Hur hårt har du skruvat åt den här? Det vet jag inte. Nej, den är nog aldrig öppnad. Jaha. Nej, det är myggor alltså. Ja, men satan direkt. Ja. Mm.
Eller på bron. Ja, fast det är ju lite riskigt att tappa saker. Ja. Här blåser det ju. Ja. Ska vi göra det? Ja. Så här. Nu har vi kommit fram här till till Gåsån igen här. Ska vi över den. Och så ska vi upp här lite bort och se lite en liten bort bakom där. Då vi gå mot Ljungan. Men det, vi ska inte ända fram där. Det går en bit ifrån och där vet vi att det finns en fin platå man kan kampa på. Tror jag. Men vi gjorde klokt i som gick den där grusvägen upp i alla fall. Att vi inte gick våran specialstig där i skogen. För där var det blött där inne. Och myggen verkar vara väldigt jobbiga. Vi stannade här och tog vatten där borta. Och där fick vi fan panik. Mygg är. Så där vill jag spruta sig andra omgången med myggmedel. Så att, ja. Det blir nog bra. Men det är högt vattenstånd. Om det är någon som undrar. Lägre har det varit när vi har varit här. Och varför vi hamnade här, det var ju för att Abbe har gått och blivit sjuk. Han har en fruktansvärd halsfluss. Då kände vi att vi chansar inte att åka med han till Kebnekaise. Det kan ju bara gå. Det kan ju bara bli fel. Går där och var halvdålig. Så han fick vara hemma. Så åkte vi på en liten kortare tur här. Så kör vi Kebnekaise med han nästa år. För det var ju ändå han som hade förslaget med Kebnekaise. Så. Och vi har ju redan varit där en gång. Finns en film på det om ni vill se på det. Ja. Nu ska vi leta rätt på våran lägerplats. Jag vill inte. Nej, jag vill inte heller. Vadar då är på. Så. Oj. Är det halt? Ja, oj. Det var ganska djupt. Jag tror det växer. Det drar också rätt så. Ja. Det är ju det man inte är riktigt beredd på. Jag går försiktigt. Aha. Shit. Jag har fått trilla det första. Det är djupt alltså. Ja. Och det är bra. Stackars oss. På det här sättet är det ju bra att man har sådana fotkort. Det var ju faktiskt kallare, men det var alla för att det var bredare. Ja. Så blir man ju ren av fötterna. Ja, då har vi tagit dagens andra vad. Vi hade precis tagit på oss kängorna. Så gick vi 500-600 meter. Så kom nästa vad. Så nu ska vi gå upp här. Och låta vattnet rinna av lite så får vi ta på oss kängorna igen. Ja, det är högt vattenstånd. Vi har gått den här sträckan förut och här har vi aldrig vadat någon gång. Ja, det blir ju bra träning inför när vi ska åka till Sarek någon gång i framtiden. Och där är det ju mer vad. I spåt bara. Åh, oh, här var det kallare. Ja, det var det. Oj, oj, oj. Då var det dags att vada igen. Nej, jag får stänga av kameran här. Det går inte. Jag måste hålla upp. Så, då har vi kommit fram till Ljungans vindskydd, tror jag det heter.
Vi fick ju ett litet vad där igen. Ja, just det. Jag filmade det där, men fick jag avbryta för det var ju så djupt. Så jag var ju tvungen att rädda telefonen som låg i byxorna. Så nu har vi slått läger. Jag bor där. Johan bor där. Och idag blir det... One pot lasagne. Den är god. Kanske är lite dåligt ljud här. Det blåser lite. Men... fan, den blir kanske lite väl vattnig. Ja. Då får man bli lasagnsoppa. Ja, det är jättegott. One pot lasagnsoppa. Men plattorna har inte sugit åt sig än. De ska suga lite. Men... läcker jag på sig nu. Ja. Vad blev det idag? 14 kilometer. Härligt uppför hela vägen i stort sett. Ja. Jag återkommer. Det här blåser för mycket. God morgon på er. Från ett litet blåsigt tält. Så. Nu blir det frukost här. Idag blir det müsli med torrmjölk och ja, lite gott fjällvatten. Det har vi här, fjällvattnet. Ja, cirka 2 deciliter. Och så hade jag ju en gång en sked. Så, idag är det lite finare väder än vad det var igår. Så, en liten sked. Brukar jag böja ner på sig lite så. Perfekt. Precis som en stund när jag har packat ihop här så. Och ni följer med på en liten promenad idag. Det går ju inte en enda... Nej. Ja, nu står vi här vid ett vägskäl. Vid Ljunghans vindskydd. Det ser ju ut som det går stigt. Helags, Bålåstugorna, Bålåstugorna. Men vi ska ditåt. Men du... Ser det inte ut som det går stig där? Jo, det gör det. Men det ser ut också som att det går en stig så som går upp så. Gör det inte det? Ja, vi får chansa lite här. Vi ser som en stund. Så, nu är vi överens om att ha hittat rätt stig, tror vi. Tror vi. Vi ska nämligen till Gåsens vindskydd. Fast vi ska inte ända fram dit. Det finns en korsning innan där. Vi går ju på de här små svartsprickiga stigarna. De är lite roligare än de stora lederna. Sen är ju de stora lederna här ute i detta landskapet är ju faktiskt inte så söndertrampade. Inte som de är uppe vid Sylarna och Blåhammar där. Där det är rena motorvägen. Nej, så de här rekommenderar vi. Det var lite mycket vad igår bara. Men idag är det fint väder. Så
Solen skiner i ryggen. Nej, kan inte bli bättre. 13 grader. 13 grader. Och nu då ska vi visa här. Vi har gått där förut. Men upp på de här kullarna här som går här. Woo. Vad det nu heter. Ås kanske. En ås heter det. Ja, vi säger en ås. Kamben är gott. Kamben är en helt annan sak, men det är väldigt gott. Finns nog någon video på det med. Frystorkad kamben. Ja, det ska vi göra. Vi håller på att försöka knäcka koden till frystorkad öl vi ska ha med oss. Men det är inte lätt alltså. Men, vi återkommer i fallet. Ja, som ni såg på bilden där så är detta ett jättefint och känsligt naturområde här, så att här får man inte ens cykla. Så här ska man vara rädd om naturen. Ja, det är ju vi alltid när vi är ute. Tar med oss skräp och tittar på blommor. Vi plockar dem inte ens. Jag har ingen att ge dem till ändå här. Nej, men det är fint här i alla fall. Kan rekommenderas. Nu ska vi upp. Jag passar på att prata lite när det var vindstilla. För det blåser rätt bra här. Det här är ju som ett litet mini-Rapadalen typ. Om man kollar bort där. Och något av bergen där i bakgrunden är ju Helags. Så dit går våran tur. Vi vet inte riktigt exakt vilken tur vi tar den. Vi följer lite svartprickiga stigar så ser vi var vi hamnar. Då har vi tagit oss över den här stora floden. Uff, det gick nog ända hit. Vi var livrädda. Det kanske var någon som såg igår där att ni gick i det höga vattnet och ni hade inte stavar. Nej, det hade vi inte, för vi tänkte så här att det var inte så djupt. Men vi ångrar oss. I fortsättningen när vi går på så djupa vatten, då är det fram med stavarna. Ja, den var otäck. Ja. Så det behöver ni inte kommentera, det vet vi. Vi blev riktigt rädda där faktiskt. Och ja, man lär sig varje dag. Livet är ju en stor enda lärosal. Men nu ska vi ta på oss våra strumpor och skor igen. Och så dricker vi lite kaffe. Så tar vi fram våra matpåsar. Och så ser vi vad har vi för godis. Vi har lite nötter. Och man kan ta en ölkorv här också i kaffet. Så sparar vi middagen sen. Vad får vi till middag idag? Antingen bolognese på lunchen. Eller så har vi en curry. Curry är gott. Ska vi ha det till lunch idag? Det tar vi lunch. Ja, tar vi lunch curry sen om en stund. Då har man en bar också där sen. Så ja, det finns att välja på. Men nu blir det lite nötter till kaffet. Vad var det här nu då? Med tranbär. Det är nog gott. Fantastiskt.
Får jag kaffe eller? Oh my. Bara koka. Ja, bara säga det. Fantastiskt vackert här i den här dalen. På den här sidan har vi berget. Det är ungefär 1200 meter högt där. Sen på andra sidan här. Det är 1600 meter högt någonting. Ja, det är fantastiskt. Det är nästan lite det här Abiskofjällens känsla. Och så om man kollar bort så. Ja, det är fantastiskt vackert här, den här promenaden. Som sagt, vi har gjort den förut fast åt andra håll och det är roligt att gå den från andra vägen och det är underbart. Så vi går några kilometer till, sen blir det lunch. Där. Det är inte klockan så mycket, den är bara 4:20. Vi har kommit fram till det här med namn. Gåsen... Gåsåns vindskydd. Ja. Ja, för vi gick vidare, ni såg aldrig det där, men vi gick vidare. Vi gick inte mot Helags och tar toppen på fredag. Utan vi tar en lite längre promenad. Så vi... gick till Gåsåns vindskydd idag i Holken. Har vi gått? Holkenhurri, va? Holkenhurri heter nog den dalen där vi har gått hela dagen idag. Den är inte med på alla kartor, men den finns med på fjällkartan i alla fall. Den är inte med på skyltarna här till exempel. Den är inte med på några andra skyltar. Men det är en väldigt fin promenad. Holkenhurri tror jag. Jag ska lägga... Ja, Holkenhurri var det. Ja, Holkenhurri. Jag ska lägga en riktig... Så jag fick ta mobilen istället. Det krånglar med tekniken här. Jag kommer att lägga en liten beskrivning på vart vi gick och så. Så ni kan se vart vi gick. Men vi säger ju så med konstiga ord här så att det blir konstigt. Ingen förstår oss till slut. Ja, nu blir det kaffe. Och så blir det en klassiker senare sen. Oj, jag kokar kaffet. En klassiker sen. Pasta bolognese. Ah, det är fantastiskt. Här har vi det bra. Fantastiskt fint att sitta här. Det är bara att man är inte van vid att sitta och inte göra någonting. Det är väldigt svårt. Men man får lära sig det också. Det är en del utav... att åka till fjällen, för man går och sen har man inget annat att göra när man är framme, mer än att laga lite mat och sånt. Nu ska jag berätta. Vi ska över det. Vi börjar morgonen med att vada över där imorgon. Så går vi upp på kullen och, där och så rundar vi där och så upp till gamla sylstugan och sen sylarnas stuga. Så tar vi kanske och klämmer en påse chips i sylarna. Kanske något gott att dricka, det vet man aldrig vad de har. Och sen går vi vidare förbi sylarna och så går vi mot Helags över en liten kulle där och så finns det en liten sjö där nere. Där ska vi försöka sova. Så är planen, men man vet aldrig hur det blir här i fjället. Det är semestertider också. Ja, det är semestertider och det är mycket folk så att vad som helst kan hända. Eller mycket folk kan vi inte säga att vi har träffat. Vi har träffat 2 och så 4. 5 personer har vi träffat sen vi lämnade bilen. Så det är inte så hemskt mycket folk kan vi inte påstå. Nej, men det blir det nog imorgon. Ja, men det är skönt. God morgon på er. Nu har vi druckit färdigt kaffet och käkat våra flingor. Det var väldigt gott. Så haft en jättebra natt. Ser ni? Solen lyser på mig. Ha, vilket väder vi får idag. Det ser ut att bli riktigt fint. Igår fick man gå med jackan på sig för det var iskallt.
Jag har fått lite frågor. Hur håller du ordning på dina glasögon när du är ute? Jo, ibland då så tar man ju bara skjortan. Kan man ju knäppa upp en knapp så. Man kommer åt. Så putsar man lite så här. Men ibland då så. Det är ju jättesvårt att se kameran. Då blir de lite för feta. Då brukar jag ha med mig såna här små, små, som våtservetter fast till glasögon. De är jättebra, för då får man bort det där feta. Då slipper man att det blänker så konstigt i glasögonen. Kanske använder varannan då eller något sånt där. Då putsar man bara av dem. Och det är inte tungt att bära med sig. Sen kan man ju ha en sån där glasögontrasa också. Den tar ju bort lite fett också, men inte allt. Så någon gång ibland då, varannan dag någonting, så kan man putsa dem riktigt. Så då blir det inget blänk utav solen i dem. Sånt. För när man går och de går emot huden någonstans och så här, då blir de lite flottiga liksom. Så kan man ju använda överskottet utav spriten som var på den, på händerna. Och sen som vanligt så samlar vi allt skräp i en påse. Ja, men det är med sig. Det var dagens tips. Ja. Så, då har vi tagit dagens första vad. Det var härligt kallt som i vattnet. Men det gick bra. Så nu har vi snörat på oss våra dojer igen. Så nu ska vi gå mot sylarna då. Jag blir upp där. Det här går inte att sitta. Nej. Tog en liten rast här och lufta fötterna lite. Skorna är ju hyfsat blöta alltså efter allt trampande i alla vattenpölar. Det läcker inte igenom riktigt, men det är svårt att få dem att torka ur riktigt. De är lite väl blöta så att säga. Men vi har ju fin utsikt här över det här fina fallet där. Det ska vi gå över sen. Jag kan filma där nere, men jag tänker inte prata, för ni hör inte ett ord jag säger där nere. Ja, det är mäktigt. Vad vattnet, vilka krafter det är. Ja, det blir det kaffe i alla fall. Ja, nu är vi nästan uppe på toppen där vi ska gå över kammen. In i nästa dal. Man ser forsen där nere. Fantastisk utsikt. Här ska vi ta oss lite lunch.
Idag blir det en sån där krämig taco med makaroner faktiskt. Det blir smarrigt. Det är ju inte fredag idag, men det är ju torsdag. Det var tacotorsdag idag då. Helt, vilken fantastisk tur vi har alltså. Lagom varmt, ingen regn. Kan inte bli bättre. Så, nu ser vi här i bakgrunden, här har vi sylarna. Ser man lite, där måste det bli. Ser man glaciären där. Det är gött. Nu ska vi gå till fjällstationen där faktiskt och kolla om de har någon chipspåse och kanske något godis att dricka. Det är skak i film. Tom upp. Så, då har vi tagit en bärs, druckit en bärs och käkat en påse chips. Nu fortsätter vi upp här, Helags fjällstation. 2 kilometer kanske, 3. Sen slår vi läger. Fint där. Där nere vid sjöarna någonstans ska vi slå läger. Får se vad det blir. Det är nog inte så vi badade i den sjön i alla fall. För det är mycket snö som rinner ner där. Så det är nog kallt. God morgon på er. Nu är vi inne på dag 4. Idag går vi mellan Sylarna och Helags. 20 kilometer. Men vi fuskade ju lite och gick 2,5 igår. Så där, då har vi dagens första paus efter 4,2. Johan får göra kaffet och jag
passa på att äta lite ölkorv. Ladda upp klockan med, för att jag laddade den igår kväll, men nu visar den att batteriet är slut. Nej, det är något märkligt med grejerna här idag. Kameran dör hela tiden, så jag kan inte göra så här fina gångbilder som man brukar göra. Men så fort den står i vinden så dör den. Så att ja, jag får ha den in i fickan så den får hålla sig varm, kameran. Ja, får kanske köpa en ny. Vi får se vad man har råd med. Man är ju bara en enkel arbetare från Hisingen, höll jag på att säga. Där är jag inte alls från. Ja, nu får jag hjälpa Johan med kaffet här. Så. Så, då är vi i tältet, väntar på att bolognesen ska svälla. Vi är på Helags. Det har regnat nu hela eftermiddagen. Vi lyckades få upp tälten och var inne på stationen och tog faktiskt en folköl. Det var väldigt god. Ja, då har vi haft en natt på Helags. Här har det... Oh, igår det regnade och det blåste. Jag försökte säga något till kameran igår, men batteriet dog som vanligt. Jag får köra på telefonen här istället. Ja... Tältet är ganska blött. Jag har slarvat lite när jag satte upp det i blåsten. När jag fick det inte riktigt rakt. Så jag har blivit blöt. Eller jag har inte blivit jätteblöt, men det har blivit blött in i tältet. Och det är ingen vidare. Men Johan har ju fått upp sitt tält riktigt som det ska. Inte igår. Men han blev blöt också. För det innertältet ligger emot i vinden liksom. Och då släpper det igenom vatten. Så det är ja, tråkigt. Men... Vi ska ju bara till bilen idag, så att vi får ju vara nöjda med det. Det blir bra det här. Vi syns på vägen ner. Så, nu har vi gått en liten stund här. Det har gått 4 kilometer. Nu jinxar vi lite och tar av oss regnkläderna. Det är varmt att gå med regnkläder. Även att man går med öppet och så liksom, så mycket det bara går. Men nu har det ju slutat här. Och... Ja, vi får prova. Det är nästan som man ser Helagsberget. Eller ja, man ser berget men inte toppen riktigt. Ja. Ja, sista middagen på fjället. Idag blir det taco.
Det är gött. Så ska vi ner. Nu dör batteriet snart igen här, ser jag. Så ska vi ner, det är 6 km kvar till bilen. I skogen där, bland alla myggen. Det längtar vi inte efter. Men vi får ta det bara. Fan, det är skönt. Ja, här börjar spinaten. Än så länge är myggorna lugna. Men vi är inte riktigt nere än. Ja, det är ju fint, men jag vill ju inte bada. Jag ser mig ändå. Framme! Så, då lämnar vi fjällen för den här gången. Det har varit en trevlig tur. Lite blöt, men ändå bra. Så vi och var nöjda med det vi fick liksom, och ja, det har varit trevligt. Så syns vi i nästa film. Får ni ha det bra så länge. Hej!